Syftet med paviljongen är att utforska hur man tar en komplex geometri ut från datorn och in i verkligheten. Och med djupa förståelse för den här processen kan vi minska avståndet från den som tänker första tanken på byggnaden till den som lägger sista handen på den. Och därmed skapa en bättre arkitektur.